Hej allihopa och hjärtligt välkomna tillbaka till Binding of Isaac. Vi kör en ny run. Vi kör inte Maggie, vi kör inte Kane, vi kör inte Jonas. Vi kör en Judas, hard. Nu låser vi upp någonting. Jag glömde kolla vart vi skulle. Men det kan man göra här. G-Y-N-M-X-C-49 är sidet. Och vi har både Hush och Boss Rush kvar. Så vi lägger väl på ett call här. Jag hade väl Eden's Blessing någon gång nyligen. Så jag har både Spectral Tears och skjuter tånaglar. Eller något sådant. Här inne hittar vi Seraphim. Han skjuter Homing Tears. Det är väl helt okej. Jag känner mig ganska långsam. Jag vet inte riktigt vad det beror på. Eller om det bara är jag som precis har avverkat en ganska så... speedig run. Vi måste hitta ett bättre ord än det på svenska. En sprint, en runda, en omgång. Hopp. Någonting i alla fall. Får bara massa röda hjärtan. Hjälper mig inte så mycket just nu. Hopp. Eftersom jag egentligen har jag bara ett hjärta. Vi börjar om från början. Jag tyckte inte om den här sidan ändå. LBEV 2D14. 2D som såklart är en uppföljare av One Directions superhit grupp. I sin vanliga ordning så vet jag inte vad jag pratar om, utan vi går vidare helt enkelt. Och hjärtan fortsätter att droppas här. Nu har vi ingen Eden's Blessing, vilket var jävligt synd, för det var ändå ett hyfsat item vi hade. Allt som ger mig större tårar och större chans att träffa mina fiender är bara till det bättre. Kan du komma ut här i det fria? Så jag kan döda dig. Jaha. Tack. Så, här inne får vi ett bättre item som är Mom's Wig, som faktiskt är bättre än det jag fick innan, som jag inte ens... riktigt minns vad det var för något, men det var säkert jättedåligt. Seraphim, vad det jag hade innan. Okej, okay, det kan hända att vi måste starta om här också. Nej, han har väldigt lite HP, säger jag nu. Så, ett tarotkort, nice. Det är The World. Spar på det till nästa våning. Skulle ha använt min Book of Belial förresten, som är en damage upgrade. Medan jag ändå var där inne och gnällde över hur mycket jag kommer dö. Den här Mom's Wig förresten, för er som inte vet. Den droppar en spindel lite randomly. Så länge jag skjuter så finns det en chans att det kommer en spindel som det gjorde där. Och där försvann den lika fort. Så att ju mer jag håller inne skjutarknappen desto bättre. Obviously. Vi ska in i affären, för med 7 spänn så kan det finnas någonting på rea. Och det fanns det inte. Men däremot så fanns det ett soul heart som kanske hjälper oss att överleva. Vi får med oss 5 spänn som vi kan ta ner till nästa våning. Som hjälper oss, eller som ger oss en lite större chans att få en arkad spelhall. Arcade. Arcadium. Spelhallis. Eller något sånt. Så, Book of Belial gör jättemycket här. Får vi ytterligare en damage upgrade till och med här, säger jag en sten som jag har. 2 hjärtan för det. Oj, oh, den flugan var nästan i mig. Vi tar och poppar. Där fick vi den där arkaden jag pratade om precis. Inte för att det hjälpte så jävla mycket, men... Can I say California? Hey. Här har vi en som splittas till 2 fiender! Och lite bomber är nice. Där har vi inget hemligt rum, det har vi där nere. Det ser vi på, i och med att vi hade The World. The World som avslöjar kartan om vi inte visste det och eller märkte det när jag använde det. Ah, mitt på huvudet! Så. Bomber. Vi går in här såklart. Där är en
guldkista som jag av någon anledning bara bestämde mig för att ta, även om jag vet att det krävs en nyckel för att komma in i itemrummet, vilket jag kunde ha sabbat helt och hållet här. Men wow! Sån är jag! Jag får lite hjärtan här som jag eventuellt skulle kunna plocka upp och springa med bort till donationsmaskinen igen. Men i och med att vi ska försöka hinna med både Boss Rush och Hush, så får vi ändå lägga på ett kol, tycker jag, istället. Kanske hade varit bra. Där har vi det hemma rummet som kartan hade avslöjat. Och där är de döda. Då går vi in här, får lite tabletter. Piller. Perfekt. Lockdown. Nej, varför skulle jag vilja plocka med mig en till då? Där har vi också en lockdown. Oj, där fick vi göttiga grejer. Ja, jävlar. Nyckel. Vi har en guldnyckel, vilket gör att vi inte behöver slösa våra vanliga nycklar. Så jag ursäkta. X-ray vision. Har vi fritt fram till alla hemliga rum. Ska vi köpa något? Ja, det gör vi nu när vi fick denna. Så köper vi den här grejen. Sen går vi vidare. Så använder vi denna i och med att vi kommer ändå få den uppladdad innan bossen igen. Det kräver ju bara 3 rum för att laddas upp. Så där kan man också göra om man är dum i huvudet. Klart att man inte är dum i huvudet för man tar skada, men att springa på en fiende är inte så smart. Åh, fler piller. Range up, nice. Range down. Huh. One makes you small, gör ingenting. Power pill. Okej, ingenting. Vi upptäckte att det fanns en power pill. Det var egentligen det enda vi gjorde där. Måtte det vara fiender här inne? Ja, nice. Så får vi vår uppladdning till bossen också. Där fick vi också en uppladdning. Så. Ingen överraskning att man får möta Monstro. Här bland de första bossarna. Även om jag ska döda min tredje Monstro just nu. Monstro Slayer kallar de mig. Kallar de mig. Så. En deal with the devil. Tack. Och en damage och speed upgrade. Och Sin Robe. Nice. Det var en bra våning. Hyfsat snabbt. Hur ser det ut tidsmässigt? Vi har varit här i 5 minuter. Då är vi väl ändå hyfsat snabba här. The Tower. The Lovers igen. Vad är du? 2 of Hearts. Lika värdelös. Jag tar Tower med mig, för det gör i alla fall skada ifall jag känner för att döda någon. Så. Lite till. Så. Vi spränger han här för att få en ökad chans till Devil Deal. Jag är mycket medveten om den där kistan som var i rummet som vi var i alldeles nyss. Jag känner lite för att inte stressa iväg, men att rappa på ändå. Kan vara att vi springer förbi den. Ja, vi kommer ju att springa förbi den i vilket fall som helst. Så. Och så du också, tack. Nice. Och här har vi en krypgrund. Och där får vi poison blab. Eller något sånt heter det. Vi springer förbi vår kista som innehöll inte så mycket. Jag borde ha gått in i curse-rummet också, men jag känner att nej, inte nu i alla fall. Kanske, nej, inte ens om vi behöver springa tillbaka. Skit i det. Det är dött. Det är curse-rummet. So dead as a doorknob. Jag har ett teleportation-kort. Jag undrar lite om man kan använda... Wow! Om man kan använda det i Boss Rush för att komma ut därifrån. Men ändå få den här stämpeln. Boss Rush Complete-stämpeln.
Nej, jag vet inte. Skitsamma, vi gör den i vilket fall som helst. Då fick vi en batteriuppladdning. Det var självklart att jag använder. Tack. Nu ska vi neråt igen. Så ofrivillig backtracking. Finns det? Vågar jag använda min batteriladdning här? Nej, det är klena fiender. Dryga min klena. Så. Det hemliga rummet har vi redan varit i. Här hade jag känt att använda batteriet hade varit helt okej. Okay. Eller använda Book of Belial hade varit helt okej. Okay. Så. Och så. Ett mynt skiter jag i. Wow, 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 wow. Så. Där dog den. Kolla läget. 69. Vi har nästan full HP. Det slog mig nu alldeles precis. Där kan vi inte göra någonting åt. Här ska vi definitivt inte använda vår batteriuppladdning. Av vad som jag tycker är ganska uppenbara skäl. Att då kan vi inte ha den till bossen. Bossen som består av han här. Som inte är jobbig. Speciellt inte när man har den här Book of Belial damagen. Så får vi en deal with the devil förhoppningsvis. Det fick vi som kommer att kosta oss en del. Åh, skit bara. Vi tar den här bara för det. Och vi går vidare. 9,5 minut. In mapping hade varit helt okej att ha. Någon form av det i alla fall. Det hade räckt med compass typ. Eller det hade räckt med den här blåa map of secrets. För där ser man ändå nästan direkt var bossen är, i och med att bossen brukar finnas nära super secret, second secret rummet. Så här har vi shop refresh. Vi köper den här tabletten istället. Då får en massa bajsar och kan inte göra någonting här. Shop refresh som hade varit jättebra i och med att vi ska försöka nå Hush. Så, tack. Nästan så att jag går och spränger donationsmaskinen lite. Så. Kan vi få en? 8 spänn. Är det för mycket att begära? I guess. The moon kan vi ju köta direkt då istället. Här ska jag använda den. Och då är vi inte, då har vi till och med pengar till den nu. Så vi får backtracka lite ändå. Det är bull att göra det nu, men hellre göra det nu och få det gjort än att inte göra det alls. Det är så min farmor brukar säga. Tror jag. Vi går ner istället. Nej, vi går upp istället. Vi tar inte den. Det här batteriet gör att jag får alltid en uppladdning. När jag har använt mitt item så får jag alltid tillbaka en uppladdningsplupp upp till höger. Ah, jag gick rakt in i det som en idiot. Wow. Så. Det känns väldigt bossigt detta hållet. Tack. Perfekt. Så,
Här inne har vi Guppy, inte. Vi har spindlar istället. Frail. Stage 1, Frail, klar. Stage 2, Frail, klar. Vi får ett rött hjärta och vi kan hämta vår Deal with the Devil som är Goathead. Som kommer att garantera oss Deal with the Devil på samtliga våningar där Deal with the Devil finns tillgängligt. Alltså typ womb, denna och womb-banorna. Vi tar här också, för om vi ska ner till Hush så är pengarna ganska viktiga. Så inte en trinket, tack. Massa pengar. Det var nice. Sicken nice grej alltså. Du hade kunnat sluta hoppa så där som du gör. Tack. Nej, det var det jag inte ville ha. Jag ville inte bli petad på. Här har vi itemrummet. Ja, Lea då, jag orkar fan inte. Det tar för evigt. Och varför skulle jag inte göra detta om jag ändå ska skynda mig? Varför måste jag försvara det faktum att jag använder Book of Belial på ett vanligt, så att säga, rum? Gemini. Ja. Han kan väl få åka med. Vad hade vi här? Speed down. Speed. Perfekt down. När man ska skynda sig. Som ni ser. Fuck off. Vi har inte hittat vårt itemrum. Oh shit, där var vi nästan lite för långsamma. Så och så. Paralysis. Nej, inte heller något man behöver när man är. När man ska skynda sig. Whoop. Ah, helvete också. Håller på att skabla bort hela min HP nu. Ja, ah, perfekt. Då får vi nog inte honom i en affär i alla fall. Det kan vi väl få en steam sale på det. Hade jag bara haft plappad ploopy deepy. Så hade jag ju fått... och då menar jag såklart... den här grejen som gör att man dubblar... Som dubblar ens... alla piedestalobjekt. Tack, tack. Här har vi egentligen inget nyttigt. Vi tar detta. Strength. Me. Vi kollar läget här. Detta verkar vara bosshållet. Kan vi lika bra använda den en gång. Jag undrar om min conjoined twin faktiskt också får ta del av min damage upgrade. Vad hade vi här? One makes you larger. Gör mig ingenting. I can see forever har jag redan. Okej. Okay. Där fanns ingenting. Då får vi gå ner igen. Speed down är jag inte så sugen på att äga. Vi genar här rakt över. Där har vi den. Och så hoppar vi kortet här också. Vad händer nu? Skärm. Kom tillbaka. Du kan stå här och kan inte kasta över hålet av någon anledning för att du är en idiot. Du är så korkad. Så, är han död. Då får jag inte en Deal with the Devil. Men jag har ju Goathead. Vad fan är detta? What? Jag tror min Deal with the Devil, eller min Goathead är sönder. Kan man lämna tillbaka den? Vad är detta för trams? Jag håller pengarna tillbaka. Jag lämnar tillbaka spelet. Kom igen! Jag borde ha gått ner till nästa våning och skita i denna våningen. Om jag får en runa här så är jag glad. Jag fick Dry Baby istället. Det är helt okej. Okay. Speciellt på Hush. Så vi har ändå inte så pass bra damage att... vi tar det här Magician-kortet med oss. Jag har ändå inte så pass bra damage att... att jag kommer till att krossa Hush på något sätt. HP:n börjar se lite iffy ut också i och med att jag spelar som en jävla klant.
Stickbomber. Fan ska jag... Helvete. Fan ska jag med den till? Nej, jag måste erkänna att jag är lite paff för att jag inte fick deal with the devil där. Har jag något item som kontrar, liksom som blockar Deal with the Devil möjligheterna, eller? Har vi inte fått en enda Tinted Rock heller? Jag kanske skulle ta min mitt Chariot till tarotkortet till blodbanken. Pengar är... Aj, jag har inga bomber! Kan du döda honom? Health up. Det är väl helt okej. Okay. Ja, jag fick en bomb. Varför använder jag inte det? Jag måste hämta... den där. Den här. Vilket är perfekt. Då kan jag sätta den här. Och den där. Och så. Då är det item room som jag vill ha. Där. Ni står fortfarande här. Och jag träffades av något. Vad är detta? Two of hearts. Kan sticka. Som tog till. Där. Och så där. Ja, är du där också? Nu går vi upp här. Jag har en känsla av att bossen är här i alla fall. Oh, det var närma. Frågan är dock om jag inte ska försöka hitta... Nej, jag har 1 minut och 15 sekunder på mig. Det blir typ bara chariot. Gör så. Gör så. Nej! Så min damage är ju inte riktigt... vad heter det? Boss rush anpassad. Men det spelar ingen roll. Jag ska bara in där och klara den. Och få stämpel. Nu är det fan nära. En halv minut kvar. Så. Deal with the devil. Den tar vi fort som fan. Åh nej. Nej, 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 nej. Det, nej. Nej. 15 sekunder. Kom igen. Den tar vi med oss till... Det myntet tar vi också. Och så går vi in i Buzz Rush. 3 sekunder kvar. Och där får vi skit. Nu har vi visserligen det här... Åh, vad snabb han blev helt plötsligt. Det här batteriet som gör att jag kommer att kunna ladda upp min Krampus lite fortare än... vanligtvis. Vi får även en massa mynt för varje gång vi... Eller vi... chansen att vi droppar ett mynt, rättare sagt, när vi träffar en fiende. Är ju ganska stor nu. Vilket hjälper oss kolossalt mycket när det kommer till... Hush! För där finns ju den sista butiken vi kan få tag på. Så detta är jättedåligt.
Detta är inte bra. Nu laggar det lite också. Vad fan händer? Wow, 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 wow. Nu laggar det. Så, han går också där. Så. Jag borde inte använda den på den vågen. Det känns ändå som en relativt enkel våg. Jag borde använda på den här istället. Den jävla Mask of Infamy är fan asjobbig. Speciellt när vi har så dålig speed som vi har. Var är där den sista turdburgern? Där är maskjäveln. Alltså vi hinner ju inte... Skotten hinner ju inte i fattan heller. Det är någon jävla pushback på skotten som gör att det någon gång tar en tick då och då, verkar det som. Hur som haver så börjar det här laggen bli måttligt irriterande. Jag vet inte hur ni upplever det. Eller hur inspelningen upplever det, men... helvete! Jag börjar bli lite trött på det i alla fall. Undrar om de skadar varandra där. Tycker jag nästan att de borde ha gjort. Wow. Fan, Book of Belial hade ändå varit jävligt nice här. Jag hade kunnat använda den en gång per våning. Eller per våg menar jag. Men jag vet inte om den stäker. Om den stäker eller om den bara går att använda en gång och sen no mass. Så. Nu har vi 3 HP kvar. Om vi bara kan ta oss igenom den här boss rush. Så är jag en happy camper. Kanske borde ta tag i dig först. Nej. Känns som att båda är lika jobbiga här. Oh! Bra där! Nice! Det där var nice. Det där var helt jävla nice. Wow, där kom en stråle. Vi har en ängel till tydligen. Så, ängel tog hand om honom. Nice. Det där är också nice. Fortsätt gärna med detta. Så, börjar vi bli klara. Nej. Här ska jag dock inte använda. Eller... jag hatar de här. När de lämnar sånt skit man inte kan gå på. Det är fan AIDS. Wow! Kan du sluta nu? Vad fan hade du tänkt att jag skulle gå ifall du bara håller på sådär hela tiden? Fattar du väl själv? Är detta creep eller är detta bara blodrester? Jag vet inte. Så... Krampus var redo där. Jag vet inte ens vad jag hade för boss på andra sidan. Men det var säkert något jättefarligt, utgår jag från. Så, Monstro igen. Vem har vi på andra sidan? Ragaman. Ragamuffinman. Sluta förfölja mig. Jag har inte riktigt hastigheten att hinna ifrån dina homing tears. Däremot så har jag damage för att ta hand om dina skallar i alla fall. I och med att man brukar möta honom så pass tidigt så... Så... Då har man ju inte så mycket damage. Jämfört med nu till exempel. Vad var det som hände där? Forsaken.
Kan vi... Nej! Kan du sluta med det där? Hopp, hopp, hopp! Nej. Inga fler fiender. Det börjar bli ganska trångt här inne. Om jag kan döda hans skelett istället. Var det, du har ett skelett där. Och så gör du så där åt mig och så rensar du hela bordet. Nice. Jag tänkte inte på det innan. Så, han är död. Oh, jag får inte bli av med han. Mr. Pigface. Så. Dry baby håller framför mig. Så blir alla glada. Ja, men kom då. Kom då, brö. Exakt. Nu börjar vi väl ändå bli ganska klara här, känner jag. Ja, en gish och en sån där. Vad den nu heter. Chubby heter den, eller? Hopp! Jag tror de dog samtidigt. Men det gjorde de inte. Det spelar ingen roll. Snälla, jag är inte sugen på... Judas Shadow låste vi upp nu precis. Det är jag sugen på, men jag är inte sugen på att få möta Bloat. Det känns inte som att vi kommer att hinna... Vad heter det? Med the Under Russian. Hush. Hush Rush. Jag hämtar fan mig Book of Belial alltså. Två och en halv minut. Ska jag ta så två banor och två bossar. Det kan ni glömma. Fast ingenting är omöjligt, som Gunde Svan brukar säga. Blast damage, perfekt. Ge mig det. Whoop. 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 Åh, oh, nej! Ja, vi låste ju i alla fall upp boss rush. Itement. Stämpeln. Det är väl det jag försöker säga. Fick Judas Shadow i detta avsnittet. Det är väl ändå någonting. Jag tackar för att ni har kollat på detta avsnittet. Jag kommer att fortsätta att låsa upp grejer i de nästkommande Isaac-avsnitten i alla fall. Ni får ha det gött och vi ses. Hej!